Hej och välkommen till Prevents webbinarium Ny struktur, hitta rätt bland arbetsmiljöreglerna. Det här webbinariet har Prevent tillsammans med Arbetsmiljöverket. Webbinariet spelas in och det kommer läggas upp på prevent.se och också textas till både svenska och engelska. Jag heter Erik Nordlund och jag är projektledare på Prevents utvecklingsavdelning. Och på vår avdelning utvecklar vi nya produkter, men vi tar också hand om de produkter som vi redan har. Prevent drivs av arbetsmarknadens parter, det vill säga Svenskt Näringsliv, LO och PTK. Prevents uppdrag det är att ge stöd i arbetsmiljöfrågor till arbetsplatser. Och det gör vi på lite olika sätt. Vi har böcker och material om arbetsmiljö. Vi har webbsidor och verktyg som stöd i arbetsmiljöarbetet, till exempel enkäter och checklistor. Och så förmedlar vi kunskap genom seminarier och webbinarier som idag. Och en av våra största verksamheter det är vår utbildning i arbetsmiljö. Och där har vi både utbildningar med lärare och olika typer av webbutbildningar. Mycket av vårt material innehåller referenser som hänvisar till Arbetsmiljöverkets föreskrifter, ofta förkortade AFS. Dagens ämne är den regelstrukturförändring som träder i kraft 1 januari 2025. Det kommer att vara ett praktiskt fokus under webbinariet idag, bland annat på hur du kan hitta det du söker efter och att du ska få praktiska tips. Så här kan du göra. Det är viktigt att komma igång med sitt arbete och det behöver inte vara så svårt. Föreskrifterna har i huvudsak fått en ny kostym. Och vi har med oss gäster här idag som ska berätta mer om och hjälpa oss att avdramatisera förändringen. Gästerna är Lars Löv som är generaldirektör på Arbetsmiljöverket, Lotta Trossell, projektledare och Anna-Karin Karlsson, kommunikatör från Arbetsmiljöverket. Med oss har vi också Ingela Klingvall som är arbetsmiljöspecialist på PEAB. Vi har fått in frågor i förväg från er som har anmält er till webbinariet som vi i möjligaste mån väver in under dagens webbinarium. Du som tittar kan också ställa frågor under webbinariet som vi svarar på efteråt och de svaren kommer upp på Prevents sida för webbinariet en tid efter att vi lägger upp reprisen. Men nu är det dags för dagens första gäst som är Lars Löv som är generaldirektör på Arbetsmiljöverket. Hej Lars och välkommen hit. Tack så jättemycket. Du är ny generaldirektör på Arbetsmiljöverket sedan mars i år. Vad är Arbetsmiljöverkets uppdrag och hur ser du på din roll? Jag kan beskriva det på en massa olika sätt, men jag tycker att vår vision sammanfattar uppdraget ganska bra. Visionen är att ingen ska bli skadad, sjuk eller dö av jobbet. Sen är uppdraget lite bredare än så, men det är en bra sammanfattning. Sen får man inte glömma att vi är en myndighet och utgångspunkten är just det, att vi jobbar på uppdrag utav riksdag och regering. Uppgifterna som vi har kan man sammanfatta med att vi är regelgivande, kontrollerande, kunskapsinhämtande och också kunskapsspridande. Och sen är jag som myndighetschef ska ju då självklart se till att medarbetarna på Arbetsmiljöverket får bästa möjliga förutsättningar att bidra till att arbetet blir så bra som möjligt. Att vi gemensamt får ut största möjliga effekt av jobbet. Och också ha en ordentlig kontakt med regeringen och ta det fulla ansvar för det vi gör inför uppdragsgivaren som är regeringen. Ja, det är en fin vision och det är därför vi är här idag också. Och för att den ska få leva. I det här webbinariet så är fokus på ert arbete med regelstrukturförändringen. Vad innebär den här regelstrukturförändringen? Ja, det är ett ganska långt projekt som vi har haft för att få lite ordning i ett lite vildvuxet material som det nuvarande regelverket är. När vi har frågat runt om i Sverige och frågat arbetsgivare så har de konstaterat att de har lite svårt att hitta. Så vi vill få lite ordning och reda och lättare att hitta i regelverket. Det handlar också om att vi ska göra det mer tillgängligt så att det finns publicerat på vår webbplats och sökbart digitalt. Och sen så har vi också när vi har frågat fått klart för sig att det är lite svårt för oss att nå ut till berörda intressenter så att vi gör också ett jobb för att nå ut till våra intressenter med regelverket och med lite stödmaterial.
Så det låter ju som att det är mer än bara själva regelförändringen som är gjord då helt enkelt. Ja, verkligen. Men vi är ju mitt uppe i det också. Det är ju nu vi behöver sätta igång jobbet och verkligen få ut det också eftersom de träder i kraft i årsskiftet. Och det känns också som att du nästan har svarat på min nästa fråga som är varför ni gör det här arbetet. Ja, men så är det. Men som sagt, vi behövde hitta en liten ny struktur. Vi har ju ett regelverk idag som har växt fram under 40 år. Både språkligt och strukturmässigt så är det lite vildvuxet. Så vi behövde liksom ta ett lite större grepp och få in det i en ny, mer överskådlig struktur. Och det här med språket, alltså själva begreppet också, regelstrukturförändringen, det florerar ju andra begrepp också, till exempel regelförenkling och så. Är det samma sak? Och vad står de här orden för? Det är en jättebra fråga tycker jag. Men jag tror att många förknippar regelförenkling med att man tar bort regler. Att man gör färre regler. Och ur det perspektivet så är det här inte en regelförenkling. Vi har inte tagit bort regler utan vi har samma regler men vi har byggt in dem i en ny struktur. Men den nya strukturen gör att det är mer överskådligt och ska vara lättare att hitta och förstå reglerna. Så på det sättet så hoppas vi att många kommer uppleva att det blir enklare och mer tillgängligt. Sen är ju också tillgängligheten på webben med att det är sökbart och man kan hitta det lite enklare och söka i hela regelverket. En förenkling i sig, även om det inte är en regelförenkling förstås. Nej. Så sammanfattningsvis låter det som att förhoppningen är att det ska bli ett enklare och mer lättillgängligt språk och att man ska kunna hitta de här reglerna på ett bättre sätt också. Och i och med att det blir sökbart och så. Så är det. Ja. Och allt för att det ska bli lättare att göra rätt helt enkelt. Tack Lars för att du deltog idag och berättade om ditt jobb på Arbetsmiljöverket och lycka till med ditt jobb framöver. Tack så jättemycket. Nu ska vi bli mer praktiska och till hjälp har vi Lotta Trosell och Anna-Karin Karlsson med oss från Arbetsmiljöverket. Och de ska prata mer om vad du där hemma behöver tänka på för att komma vidare med ditt jobb med regelstrukturförändringen. Välkomna hit Lotta och Anna-Karin. Vill ni kort presentera er och vad ni gör på Arbetsmiljöverket? Ja, Lotta Trosell, det är jag. Och jag jobbar som projektledare för det här utvecklingsarbetet. Och jag har varit med hela resan. Vi startade 2016 faktiskt. Det är många år. Ja. Anna-Karin? Anna-Karin Karlsson heter jag, kommunikatör på Arbetsmiljöverket. Har jobbat med regelförnyelse sedan 2019. Också många år. Ja. Vad kul att ni är här idag och ska hjälpa våra tittare komma vidare. När är de nya reglerna börjar gälla, Lotta? Vid årsskiftet, den 1 januari 2025 träder de i kraft, börjar gälla. För de finns ju redan tillgängliga på av.se, men de börjar gälla först 1 januari. Ja, de finns tillgängliga, men de nuvarande reglerna gäller ända fram till den sista december i år. Och vad innebär den här förändringen då som vi ska titta på idag i stora drag? Ja, vi talar ju om regler i ny struktur eller ny kostym. Och i korthet så innebär det att de 67 nuvarande föreskriftshäftena har blivit 15 föreskriftshäften. Och det har blivit nya namn och nya nummer. Kan man säga. Och i många fall så har då det som idag är ett separat föreskriftshäfte, det har blivit ett kapitel i en mer omfattande föreskrift. Och jag tog med mig här som ett exempel. Nuvarande föreskrifter om buller har blivit ett kapitel i en mer sån här omfattande föreskrift då, som heter nu risker i arbetsmiljön. Och då kan man ju se skillnaden, vi som känner igen de tunna, men de stora mängden av häften då, att den här är mycket tjockare men innehåller fler. Ja, och sen har vi bearbetat dem språkligt. Men viktigt att komma ihåg, det var ju Lars inne på också, att utgångspunkten har varit att det är samma krav och samma skyddsnivåer. Så att reglerna är innehållsmässigt i stort sett detsamma. Men då så finns det ett undantag och det är då föreskrifterna för
byggherrar, projektörer och byggarbetsmiljösamordnare. Där har vi tagit fram helt nya regler med nya krav och förtydligat ansvar och uppgifter framförallt i de tidiga skedena utav byggprocessen. Mm. Och vi ska väl säga det, vi kommer inte gå in på de nya reglerna idag utan mer titta på då strukturförändringar för de andra. Precis. Och vi har en översiktsbild som du, Anna-Karin, ska visa. Ja, den här ligger på vår webbplats och den visar vi i all kommunikation när vi berättar om den nya strukturen. Och det ni ser i de här orangea små rutorna, 15 orangea små rutorna, det är ju våra föreskrifter, våra AFSar. AFS står ju för Arbetsmiljöverkets författningssamling. Och den nya regelstrukturen utgår från vilken roll man har. Och i den här bilden, om ni ser längst till vänster, så har vi listat de vanligaste rollerna som ska följa reglerna om arbetsmiljö. Och det är antingen arbetsgivare eller motsvarande, byggherre, projektör eller byggarbetsmiljösamordnare eller de som tillverkar, importerar och distribuerar vissa produkter. Det finns fler roller än de här som berörs av reglerna om arbetsmiljö, men det här är de huvudsakliga rollerna, så därför är de med i den här bilden. Skyddsombud är jätteviktiga i arbetsmiljöarbetet, men de är inte med i den här bilden för de har inte samma ansvar som de här rollerna har. Men de ska ju ta till sig reglerna på samma sätt som arbetsgivare. Och man kan ha flera roller i arbetsmiljöarbetet. Det tycker vi är viktigt att visa med den här bilden, att man kan vara både arbetsgivare och byggherre eller både arbetsgivare och tillverkare. Och då ska man följa de reglerna som gäller för den rollen man har. Vi har delat in reglerna i 3 delar. Det finns grundläggande regler, övriga regler och produktregler. Och de här delarna innebär ingen juridisk hierarki, utan det är mer skildrar ett flöde i arbetsmiljöarbetet, kan man säga. Om man är då arbetsgivare, till exempel, vi tar det som exempel, då ska man först titta i de grundläggande reglerna. Och där finns föreskrifterna om systematiskt arbetsmiljöarbete. Och sen så finns det en föreskrift som heter planering och organisering av arbetsmiljöarbete. Där hittar vi föreskriften om organisatorisk och social arbetsmiljö till exempel. Och när man sedan har tittat i de här grundläggande reglerna, då ska man ju precis som vanligt, som idag, undersöka vilka risker som finns i verksamheten. Och sen titta i de reglerna som gäller för de riskerna. Och de hittar man då i övriga regler. Så det här vill jag tänka bolla tillbaka till det Lars sa med förenklingen. Det här är väl en del i det, att det ska bli lättare att hitta och följa ett flöde. Det är verkligen det, att det ska bli mer överskådligt. Det har inte varit så tydligt förut vilka regler som gäller för vem. Nej. Så det hoppas vi, det är ett skäl till den här regelstrukturförändringen. Och sen har vi till sist produktregeln, och de är markerade i en annan färg. Därför att om man har den rollen, då behöver man bara följa just de reglerna. Just det. Och jag vet också att Lars tog upp det här med nya format och tillgänglighet och så. Vilka olika format kommer de nya föreskrifterna att finnas i? Ja, de kommer ju att finnas i det tryckta formatet som jag visade här. Och det går ju redan nu att beställa då. Sen finns de ju också som pdf-er som man kan skriva ut. Men det som är nytt är ju det här digitaliserade formatet. Att vi har digitaliserat reglerna. Så man kan säga, vi har inte tagit bort något utan vi lägger till ett format. Och vad är fördelarna då med det digitala formatet? Det kanske säger sig självt, men Ja, det kanske säger sig självt, men vi är ju ganska tidigt ute som myndighet att digitalisera våra regler. Alltså vi har den som pdf idag, man kan säga att det är en form av digitalt format, men det är ju inte ett fungerande digitalt format. Med det här nya digitaliserade formatet finns det ju massa fördelar. Att nu kan man ju se dem på vilken enhet som helst. Du kan se dem med din mobiltelefon eller på en surfplatta. För de flödar ju om, det är ju så kallad responsiv design. Och vi följer de krav vi har på oss som myndighet om tillgänglighet. Så att om man behöver använda verktyg så kan man göra det, så man kan tabba sig fram bland reglerna, eller man kan förstora texten eller få den uppläst till exempel. Det som också är väldigt bra är att sökbarheten blir en helt annan. Du behöver inte veta vad du letar efter egentligen, utan du kan söka och så kommer du få upp sökresultat. Och det sista jag vill säga är att man kan också göra länksamlingar och skicka till en kollega. Har du kollat på den här regeln? Just den här föreskriften. Här är länken, här kan du läsa. Ja, det låter ju som att det är en mängd nya funktionaliteter i det här. Och vi kommer ju lite senare titta på en film också.
hur man kan hitta. Men vad händer med det stödjande materialet och till exempel de allmänna råden? För det har det pratats en del om, vet jag. Ja, det stödjande materialet det kommer att presenteras på Arbetsmiljöverkets webbplats av.se i form av ämnessidor och fördjupningssidor. Och en ämnessida ger allmän information om ett ämnesområde. Och det är drygt 70 ämnessidor som är då kopplade till reglerna. Och det här med allmänna råd, det finns ju fortfarande allmänna råd. Det är inte så att alla allmänna råd är borttagna, utan det finns ju i de här föreskrifterna, den nya strukturen. Men sen är det ju en del allmänna råd som är borttagna för att de inte uppfyllde ett allmänt råd i juridisk mening. Och de ser vi över nu. Och i den analysen där man ser att ja, men det här är viktig information, så kommer den att finnas på de här ämnessidorna. Eller på de här sidorna ska vi säga. Det kan vara både på ämnessidorna och på fördjupningssidorna. Vet ni någonting om när de är klara? För jag tänker de kanske inte är klara när AFSarna träder i kraft 1 januari, eller hur? Nej, det är ju så här att jag skulle bara säga först svara på att för en fördjupningssida ger mer omfattande då information liksom riktad till olika målgrupper. Och det här arbetet det pågår ju för högtryck nu. Och det kommer de här ämnessidorna, där är målsättningen att de ska vara klara till årsskiftet då. Men de första sidorna de kommer att publiceras nu under hösten löpande i en betaversion. Så man kommer att kunna gå in och bekanta sig även med det nya stödjande materialet. Fast det kommer då att vara märkt också då att det här är kopplat till det nya, så att säga. Det som eventuellt då inte har hunnit bli klart, det kommer fortsätta att publiceras löpande in på nästa år. Och framförallt arbetet med det fördjupande materialet, det kommer att vi får liksom prioritera hårt, så att, men det arbetet fortsätter under nästa år helt enkelt. Och jag ska också säga, vi har ju också bra material sedan tidigare som vi återanvänder, kan man säga, och kan presentera i nya former, nya digitala former. Men vi behöver lite mer tid på oss där med det fördjupande. Men vi har ju nu bättre förutsättningar verkligen att utveckla användarvänligt digitala stöd. Där allt finns samlat. Och jag vet, jag har ju själv varit inne där och arbetat en del och bland annat använt paragrafnyckeln. Och det är otroligt mycket nytt och bra stödjande material som ni har tagit fram. Så det finns ju väldigt mycket på av.se, det är helt klart. Men hur skulle ni säga att man behöver förbereda sig då inför den här ikraftträdandet 1 januari 2025? Ja, lite olika saker tänker vi. Det första är att bekanta er med reglerna i den nya strukturen. De finns där redan nu i ett digitaliserat format. Så prova att navigera runt bland de digitala föreskrifterna på av.se. Och sen så behöver ju alla uppdatera sina egna dokument och rutiner och så. Om man har hänvisningar till våra nuvarande föreskrifter. De får ju nya namn och nya paragrafnummer, så det måste man ju ändra. Lotta, vad är det? Ja, precis som du sa att du har gjort. Ta hjälp av presentationsmaterialet och paragrafnycklarna som finns på av.se. Och sen gäller det ju att se till då, kör igång nu, så se till att det är klart till den 1 januari 2025. Och ni har ju pratat mycket om den här paragrafnyckeln och så, och den kan ju vara kanske lite abstrakt om man inte själv har varit inne, men vi ska ju faktiskt titta på hur man kan använda den. Ja, för den har vi tagit fram som ett stöd för att man ska se var en nuvarande paragraf, men vad har den tagit vägen i någon av de här 15 nya föreskrifterna. Men vi kollar lite hur det funkar. Hej, jag heter Anna-Karin Karlsson och jobbar som kommunikatör på Arbetsmiljöverket. I den här filmen ska jag berätta hur vår paragrafnyckel på av.se fungerar.
Enklaste sättet att hitta paragrafnyckeln, det är att skriva in ordet i sökrutan på av.se. Jag skriver in det dyker upp hos mig här. Klickar på sök och så klickar jag på det första sökresultatet, paragrafnyckel. Vi har tagit fram den här paragrafnyckeln som ett verktyg för att det ska bli lättare att hitta var alla paragrafer har tagit vägen i den nya regelstrukturen, i de 15 nya föreskrifterna som träder i kraft 1 januari 2025. Jag tänker att vi ska ta ett exempel. Säg att du letar efter en paragraf som idag finns i de nuvarande föreskrifterna om organisatorisk och social arbetsmiljö. Och då skriver jag in organisatorisk, börjar skriva in och då kommer det dyka upp förslag. Och då klickar jag på den föreskriften. Säg att du letar efter paragraf 9 i de så kallade OSA-föreskrifterna. Jag scrollar ner här för jag ser vi alla paragrafer som finns i den nuvarande föreskriften, paragraf 9. Och då ser jag att den från och med 1 januari 2025 kommer finnas i en föreskrift som har fått nummer AFS 2023:2 och namnet Planering och organisering av arbetsmiljöarbete. Grundläggande skyldigheter för dig med arbetsgivaransvar. Och den finns i det andra kapitlet och har fått paragraf nummer 6. Jag klickar på länken och då kommer jag till den paragrafen i den nya föreskriften. Jag tar ett annat exempel. Säg att du letar efter en paragraf som finns i föreskrifterna om buller. Så jag skriver in buller och då dyker den föreskriften upp. Jag klickar på den. Säg att du letar efter paragraf 12 som handlar om hörselskydd. Ja, då ser jag att den finns numera i en föreskrift som heter risker i arbetsmiljön med AFS nummer 2023:10. Och den finns i andra kapitlet och har fått paragraf nummer 13. Jag klickar på den och så då kommer jag till den digitaliserade versionen av föreskrifterna. Och här är paragraf 13 om hörselskydd i AFS 2023:10. Hoppas detta är till hjälp när du ska bekanta dig med det nya regelverket. Tack för att du tittade. Alltså vilken bra pedagogisk film. Ja, men tack. Roligt att höra. Det var ett önskemål. Ja. Bland annat från er. Bland annat. Ja. Ja, det är väldigt tacksamt. Ja. Man förstår att den förhoppningsvis kommer att vara till hjälp. Precis. Men vad finns det mer för stödmaterial då? Det här var ju ett exempel. Ja, alltså jag vill säga att vi har tagit fram, det kommer finnas också en omvänd paragrafnyckel. Här i den här nuvarande som vi såg i filmen, så då kan man ju se att man hittar från de nuvarande föreskrifterna till de nya. Och sen tar vi fram en omvänd som man kan hitta från de nya till de nuvarande. De som kommer bli gamla sen, men de är fortfarande gällande. Ja, just det. Ja. Och sen så finns det också en översiktstabell på av.se där man ser exakt vilka nuvarande föreskrifter som är insorterade i de här 15 nya föreskrifterna. Så det är ett tips. Ja. Ja, och vi har en bild här. Japp, och lite mer stöd. Ja, och, det finns en sån här presentationsmaterial om regelförnyelsen på startsidan på av.se. Och går man in där så ligger det kortare filmer som beskriver arbetet ännu lite mer utförligt än vad vi har gjort här idag. Och det ligger inspelade webbinarier som vi från förra hösten. Det ligger en poddavsnitt, Hallå arbetsmiljö, som handlar om det här. Och, där vi berättar lite mer än vad vi har gjort idag. Går in mer i detalj vad vi har gjort och varför. Och PowerPoint, presentationer också som man kan använda själv. Om man vill berätta för andra. Så lite mer fördjupning kring det ni pratar om idag. Precis. Ja, men det är egentligen bara att gå in på av.se och kolla in de här sidorna om regelstrukturförändringen, så hittar man väldigt mycket stödmaterial och också den här paragrafnyckeln. Tack för nu. Ni kommer tillbaka lite senare. Yes, gör vi. Men nu ska vi bli ännu mer praktiska och få höra hur Peab har jobbat med regelstrukturförändringen. Vi har Ingela Klingvall med oss som nästa gäst. Välkommen hit, Ingela. Tack så mycket. Berätta, vad är det du gör på Peab? Jag arbetar som arbetsmiljöspecialist på Peabs koncernfunktion för arbetsmiljö. Och just nu så ansvarar jag för vårt projekt med att implementera den nya regelstrukturen
i hela koncernen. Okej. Och hur är det för dig att jobba med det här området? Det är omfattande och mycket, men det är också väldigt spännande och givande att jobba med lagstiftning. Och mest spännande att faktiskt pedagogiskt se till hur vi kan få lagefterlevnad. Och det här kan ju vara ett långsiktigt arbete. När påbörjade ni på Peab arbetet med regelstrukturförändringen? Det strukturerade arbetet påbörjade vi nu under våren 2024. Men vi började redan 2023 och titta på när vi visste att nu är det på gång. Så att vi har levt med det här under en lite längre tid nu. Ja. Och vem var det som initierade det här arbetet? Hur fick ni igång det, så att säga? Det var våran avdelning där jag jobbar. Eftersom vi visste att det här var på gång så började vi arbeta, men vi ville också förankra det här med vår ledning och informera dem om att det här var på gång. Och de som tittar idag, de har ju fått svara på en fråga inledningsvis som lyder: har din organisation koll på vad ni behöver göra inför regelstrukturförändringen? Och då svarar 53% ja och 47% svarar nej. Vad kan du rekommendera alla de som känner att de inte har koll? Jag skulle rekommendera att man först och främst börjar att titta på Arbetsmiljöverkets hemsida och alla de här bra tipsen som vi har fått ifrån Lotta och Anna-Karin. Det finns mycket bra material. Men också att läsa i föreskrifterna och försöka ta till sig hur är språket och vad innebär det här för oss. Men mer till ert faktiska arbete då. Kan du berätta lite om hur ni på Peab har jobbat så här långt? Det vi initierade med, det var att vi kommunicerade och förankrade att den här nya regelstrukturen och även regelförändringen, eftersom vi är ett bygg- och anläggningsföretag, så omfattas vi ju också utav det som även Lotta berättade om. Därefter så identifierade vi en arbetsgrupp därför vi ville ha en bred förankring med våra olika bolag och affärsområden i Peab. Så att vi har en arbetsgrupp tillsammans med våra arbetsmiljöchefer på de olika bolagen, men även med våra fackliga representanter, skyddsombud på Peab. När vi hade format den här arbetsgruppen så såg vi att vi behöver göra en analys och titta på vad betyder de här nya regelverken för oss, eller de här nya förändringarna i förhållande till det gamla. Vad är det vi behöver faktiskt göra? Så att när vi hade gjort den här analysen så tog vi fram en tydlig projektplan så att vi har ordning och reda och vet hur långt vi har kommit. Det känns viktigt för oss. I den här analysen som vi gjorde så kom vi fram till att det fanns ju en del områden där vi behöver lägga krut och där vi behöver jobba. Och det var bland annat våra laglister. Vad är det för lagstiftning som vi omfattas av? Och att uppdatera de här laglistorna med de nya föreskrifterna. Vi har tittat på våra uppgiftsfördelningar utifrån det systematiska arbetsmiljöarbetet och tittat om arbetsuppgifterna fortfarande är de samma. Vi har en arbetsmiljöhandbok i Peab med hjälp till våra medarbetare och chefer. Och den har vi också påbörjat ett arbete att uppdatera så att den känns aktuell utifrån det nya. Och förlåt att jag avbryter, men är det mer att blir det mer bara en ny referenshantering i det här, eller är det någonting ni behöver jobba runt det också? Om man exkluderar de här nya regelverken för er som byggföretag. Ja. Det mesta har varit att revidera och ändra hänvisningar. Och vi kanske gör smärre justeringar i texter. Men mycket utav arbetet har ju också varit att ta fram en tydlig kommunikationsplan och att kommunicera och informera både medarbetare och chefer, leverantörer, fackliga. Ja, för det var det jag tänkte komma till också. Vilka är det som behöver få den här kommunikationen? Men det låter ju som att det är en väldigt bred målgrupp som berörs. Ja.
Och vi vill att alla ska känna sig delaktiga och känna till de här förändringarna. Vi har också nätverkat i branschen, till exempel med byggföretagen, Håll Nollan och andra runt i våran närhet för att höra hur de gör. Så ett ganska omfattande jobb låter det som, även om det är mycket referensändringar då. Men hur långt har ni kommit, skulle du säga? Jag skulle säga att vi har väl kommit lite mer än halvvägs. Vi har en del jobb kvar att göra under hösten. Vad tycker du är den största skillnaden jämfört med tidigare AFSar? Jag tycker nog att, eller inte nog, men jag tycker att det har blivit enklare. Det är både enklare att hitta, men det är också enklare att förstå språket i föreskrifterna. Det blir inte så mycket tolkningar på samma sätt. Men också lättare att använda. Så att ett bra jobb så långt, tycker jag. Från Arbetsmiljöverket. Det var det Lars pratade om tidigare också. Den här förenklingen är att det ska bli enklare att använda det och förstå det och hitta och så. Vilka är dina bästa tips till de som är med oss idag? Vad ska man tänka på när man jobbar med det här? Att kommunicera och samverka och förankra det här arbetet, både med ledning och fackliga och skyddsombud. Gör en analys också så att ni vet vad ni omfattas utav. Vad är aktuellt i just din organisation där du jobbar? Och ta därefter fram en projektplan. Börja gärna nu, för det tar tid. Börja nu verkar det vara det återkommande tipset från alla håll här. Men utifrån det du har berättat nu, så jag menar, Peab är en stor organisation och det finns kompetens och även resurser, kan jag tänka mig, för det här arbetet. Men just också att ni omfattas också av nya regelverk. Men vad tänker du, vad ska man tipsa dem som kanske känner lite oro över att det här blir ett väldigt stort arbete, fast man kanske är ett mindre företag och en helt annan bransch och så? Har du något lugnande medskick? Ja, jag tänker så här, det behöver inte vara så svårt. Ta er tid, läs, men också ha kul. Ha kul med AFSarna och paragrafnyckeln. Den är faktiskt ganska rolig. Tack Ingela för att du var med oss här idag och berättade om ditt arbete på Peab, och lycka till med regelstrukturförändringsarbetet framöver. Tack så hemskt mycket. Nu ska Lotta och Anna-Karin komma tillbaka och de ska svara på några av de frågor som ni där hemma har skickat med inför dagens webbinarie. Välkomna tillbaka Lotta och Anna-Karin. Ni ska snart få svara på tittarnas frågor som de har skickat in inför det här webbinariet. Men först tänker jag bara någon reflektion kring det ni hörde Ingela berätta om Peabs arbete. Lotta? Ja, det är ju ett föredömligt förberedelsearbete som Peab har gjort, verkligen. Det är ett stort företag och de började i tid. Är man lite mindre företag så är det ju bra om man börjar nu. Och då hinner man. Ja, Anna-Karin? Jag blev så glad när hon pratade om att de kommunicerar och informerar till alla som berörs av den här förändringen. Det tänker jag att vi behöver alla hjälpas åt. Vi kan inte bara på Arbetsmiljöverket nå ut till alla, så vi behöver hjälpas åt med att kommunicera om förändringen. Ja, ja men tack. Vi går till tittarfrågorna. Och första frågan är, om man inte är inom byggbranschen, är det mycket som förändrats i föreskrifterna då? Vilka nya regler eller paragrafer har tillkommit? Ja, de nya regler, det är ju de för byggherrar, projektörer och byggarbetsmiljösamordnare. Och annars är det ju inte nya. Nej. Utgångspunkten är ju, som vi har sagt flera gånger, att det inte ska vara några ändringar i kravnivåerna. Men man behöver ju då orientera sig så att man får en helhetsbild av det nya. Och det här med att det är att vi har bearbetat språket och det är nya skrivningar i paragrafen. Det innebär ju i sig en förändring. Det går ju inte att säga någonting annat. Men här är ju då de här paragrafnycklarna som vi har pratat om idag hjälpsamma, att man kan liksom jämföra det gamla och det nya då inom sitt verksamhetsområde och se skillnaderna. Men om det nu är så att man läser in
förändringar i de här språkbearbetade texterna, då tycker jag ändå att man ska ha med sig att Arbetsmiljöverkets man kanske läser in i sin egen tolkning att det är förändringar. Då ska man ha med sig att Arbetsmiljöverkets utgångspunkt har varit att det inte ska vara ändringar i kravnivåerna. Nej, utan kravnivå och tolkning lagmässigt ska vara samma. Men det är ett förändrat språk. Vad förväntar sig Arbetsmiljöverket att företagen behöver göra? Det är ju en förändring i strukturen som vi har pratat om och inte i kraven då. Ja, precis. Det är ju inte nya regler. Ja, att man bekantar sig med reglerna, precis som Peab har gjort. Man bekantar sig med reglerna som kommer att börja gälla 1 januari 2025. Gå in på webben, titta på hur det ser ut och uppdatera då om man har hänvisningar till nuvarande föreskrifter i rutiner, dokument och checklistor och så. Just det. Så behöver det vara klart 1 januari 2025 helt. Ja. Finns det någon struktur på vilka AFSar som ersätter varandra? Det har ju vi varit inne på. Men ja, det finns, man kan ta hjälp av paragrafnycklarna för att se. Och sen så har vi den här översiktstabellen som jag nämnde tidigare. Den finns på en sida på ab.se där man ser tydligt vilka föreskrifter som ingår i de här 15 nya föreskrifterna. Vilka av de nuvarande föreskrifterna som ingår där. Ja. Så det finns gott om hjälpmedel för... Det gör det, och man hittar det dit via startsidan på ab.se. Ja. Sen har vi en fråga här som lyder: vad kommer AVs regelstrukturförändring betyda i praktiken för oss skyddsombud och chefer ute på arbetsplatserna? Mer specifikt, vilka frågor behöver man lyfta i skyddskommittén? Alltså både skyddsombud och chefer behöver ju sätta sig in i den här övergripande förändringen. Och sen följa de här råden som vi har gett idag om hur man kan förbereda sig. Jag vet att det blir just om man den kommer där... till nästa fråga då, blir det någon skillnad för skyddsombuden? Nej, det är på samma sätt som tidigare. Och det är fortfarande så att arbetsgivaren har ansvaret. Skyddsombudens roll är ju jätteviktig. Men framförallt är ju samarbetet mellan arbetsgivare och skyddsombud. Det har alltid varit viktigt och kommer alltid att vara viktigt. Ja, så det fortsätter som vanligt egentligen då. När kommer föreskrifterna på engelska? Ja, det är en bra fråga och vi ser behovet av det. Vi håller på att titta på det och det vi kan säga i dagsläget är att det kommer inte finnas några av de nya föreskrifterna översatta till engelska 1 januari 2025. Men vi tittar nu på vilka föreskrifter vi ska översätta och när. Så vi kommer återkomma med information om det. Okej. Och sen en vanlig fråga, och det florerar också nästan lite rykten om att de allmänna råden liksom försvinner. Men vad händer med de allmänna råden? Nej, de allmänna råden finns kvar. Det heter föreskrifter och allmänna råd i en ny struktur. Men en del allmänna råd som inte uppfyller ett allmänt råd i juridisk mening är borttagna. Och de ser vi över. Och relevanta allmänna råd gör vi om till information i det stödjande materialet. De hamnar antingen på ämnessidorna eller kanske på de här fördjupande sidorna i det fördjupande materialet. Och det där var ju sista frågan. Ni har haft möjlighet att skicka in frågor idag. Och det kan ju hända att det är liknande frågor som har kommit in. Men nya frågor, de kommer vi ju svara på och lägga upp på webbinariets sida på prevent.se om någon vecka. Men som avslutning här, vad har ni för konkreta tips och råd till de som är med oss idag? Bekanta er med de nya reglerna i den nya strukturen och gå in på ab.se redan idag och se hur det ser ut där. Surfa runt och ta hjälp av paragrafnyckeln för att hitta paragrafer. Ja, och se över ert eget material och era egna rutiner så att det är klart till den 1 januari 2025. Tack Anna-Karin och Lotta för att ni har varit med idag och gjort det här webbinariet tillsammans med oss på Prevent. Jag får önska er lycka till med ert fortsatta jobb också. Jag vet att det inte är slut bara för att det träder i kraft här i januari, utan ni har mycket jobb framför er också. Men tusen tack för att ni var med idag. Tack.
Jag hoppas att ni har fått med er många bra tips från Arbetsmiljöverket och inspirerats av Peabs arbete, så ni kan komma igång eller fortsätta med ett arbete med regelstrukturförändringen. Vad kommer då Prevent att göra? Vi har redan kommit väldigt långt med att uppdatera alla våra referenser i våra material inför ikraftträdandet 2025. I allt ifrån böcker, webbsidor och utbildningar. Och vi har också en sida om regelstrukturförändringen på prevent.se där du kan läsa mer. Vi har fått många frågor om en av våra mest använda produkter, och det är våra checklistor som idag hänvisar till den gamla regelstrukturen. Men från och med december så kommer vi ha en ny webbsida för checklistor som hänvisar till Arbetsmiljöverkets nya regelstruktur med direkt länkning till deras hemsida på både AFS och paragrafnivå. Och avslutningsvis vill jag hänvisa till webbinariets webbsida på prevent.se där vi kommer att lägga upp svar på de frågor som ni har skickat in idag. Och där kommer ni också kunna hitta mer information om regelstrukturförändringen. Men det var allt vi hade att bjuda på i dagens webbinarium, och jag önskar er lycka till med ert fortsatta arbete i er regelstrukturförändring. Tack för idag, hej!